I B-uppgiften så ska jag göra så att x kommer att bli ensamt. Och då ser jag minus b här. Jag ska subtrahera med b. Och för att få bort det från vänstersidan så måste jag addera med b på båda sidor. Och göra det så får jag här då x är lika med den där. Och den tar ut varandra. Och här då får jag 4 plus b kvar. 4 plus b. Sådär.